oss välkomna dem med en varm applåd. Låt oss tacka Gud som visar oss som godhet genom helgonen. Helgonen som visar att det är trovärdigt, det går att vara ett helgon. Det går att vara kristen. Det går att följa Jesus. Det är ingen omöjlighet, det är ingen utopi. Dessa helgon, Therese med sina föräldrar, Louis och Celie, de bevisar detta. Och vi tackar Herren att han har fört dem hit till oss idag. De ber med oss, det är jag övertygad om. Men vi vill också välkomna, vi behöver inte applådera för, men vi välkomnar de präster som är med. Vi ser från Johannesbrödraskapet och vi ser också kyrkoherden i Skövde, längst in där. Och det är vi väldigt tacksamma för. Låt oss be tillsammans denna mässa att vi får den nåden vi behöver. Vi har några särskilda intentioner, det var många som ville vara med i mässan idag. Men särskilt är det för levande och döda i familjen Klara Tabac och Gemesi Maria. Och om den eviga vilan och eviga ljuset för ett för tidigt fött barn som har dött. Vi inneslutar också alla våra intentioner i denna mässa. Bröder och systrar, låt oss besinna oss och bekänna vår synd och skuld så att vi rätt kan fira de heliga mysterierna. Jag bekänner inför mina ansikten och er mina bröder och systrar att jag har syndat i tankar och ord, gärningar och underlåtelse genom min skuld, min egen stora skuld. Därför ber jag den saliga, alltid rena jungfru Maria, alla änglar och helgon och er mina bröder och systrar att be för mig till Herren. Gud allsmäktig, förlåt oss våra synder i sin stora barmhärtighet och för oss det eviga livet. Amen. Thank you.
Allsmäktige Gud, skänk oss nåden att dina helgons förebild blir sporren till ett bättre liv, så att vår vördnad för det heliga Louis-Oseli också leder oss till att efterfölja den. Genom din Son Jesus Kristus, vår Herre och Gud, som är dig Fader och den helige Ande, lever och råder från evighet till evighet. Amen. Thank you.
Och tredje dagen hölls ett bröllop i Kanan i Galileen. Och Jesus mor var där. Jesus och hans lärjungar var också bjudna till bröllopet. Vinet tog slut. Och Jesus mor sa till honom, de har ingen vin. Jesus svarade, låt mig vara kvinnan, min stund har inte kommit än. Hans mor sa till tjänarna, gör det, han säger åt er. Där stod det 6 stora stenkärl för vattnet till judarnas reningsceremoni. Vattkocket rymd omkring 100 liter. Jesus sa, fyll kärlen med vatten. Och de fyllde den till bredden. Sedan sa han, ös upp och ber det till trångsvärden. Och det gjorde de. Värden smakade på vattnet som nu hade blivit vin, eftersom han inte visste varifrån det kom. Men det visste tjänarna som hade höst upp vattnet. Ropade han på budgummen och sade, alla andra bjuder först på det goda vinet. Och på december när gästerna började bli berusade. Men du har sparat det goda vinet ända till slut. Så gjorde Jesus den första av sina tecknen. Det var i Kanan i Galileen. Han uppenbarade sin helighet och hans lärjungar trodde på honom. Så lyder Herrens evangelium. Vår kyrka är visserligen helgad åt den helige Franciscus av Assisi, men det har en stark förankring med lilla Therese. När jag talade med systrarna i Lundström nu som ser fram emot att få sin medsyster Therese till sitt kloster i morgon, så kallar de henne för Lillan. Jag tyckte det var så gulligt. De kallar för, jag vet inte om vi får kalla dig för Lillan, men det så gör mina medsystrar i alla fall. Men vilket fall som helst så är Therese oss mycket nära, och det är av en mycket speciell anledning. Inte många av er kände en pensionistbroder som levde här i klostret för många, många år sedan. Broder Gabriel hette han. Han dog i England för ganska så många år sedan nu. Men han var mycket aktiv i byggandet av denna kyrka. Det var han som skaffade våra vackra korfönster som satt i samma kyrka som den salige Dominikus av Guds moder begravdes i. Och det var salige Dominikus av Guds moder som tog upp i kyrkan Newman, han som också är salig förklarad. Men inte nog med det. Broder Gabriel var väldigt ivrig. Han hörde att en annan kyrka skulle rivas, och då så sa han till sin bror som var med och rev den här kyrkan, gamla kyrkan, jag vill ha krucifixet här, det här krucifixet. Och många av er i församlingen och även andra som inte tillhör vår församling ser jag ofta gå fram och kysser med hörna det här krucifixet, älskar det här krucifixet. Och det använder vi särskilt på långfredagen varje år för att hylla Herren. Och broder Gabriel åkte till England och skulle hämta sitt krucifix. Men då var det strejk. Det var hans strejk. Och när han kom med sin stora enorma låda till hamnen så sa hamnarbetarna till honom, det blir sorry sorry, men det blir ingen transport med någonting här, för vi har hamnstrejk och det kommer ta kanske upp till en månad. Nej, säger broder Gabriel, det går inte. Jag måste ha krucifixet i kyrkan i Jönköping. Det kan du glömma, sa de. Men broder Gabriel, han hade en mycket nära relation, vördnad till just lilla Therese. Så han ställde sig på hamnen och på kajen där och så skrek han, little flower, show your power in this hour. Little flower, show your power in this hour. Han skrek och skrek, och till slut så sprang ju de här handarbetarna och sa, sluta, sluta, vad är det? Jag ber till lilla Therese,
Hon ska hjälpa mig. Okej, om du inte skriker mer så ska vi se till att din låda kommer till Sverige. Du och din låda. Så det var hon som såg till att vi fick vårt krucifix till denna. Är hon inte rädd om applåd bara för det? Och tack för både Gabriel, jag tror säkert att du är i himlen, det tror jag säkert. Tack för din tro. Tack för din tro. Och inte nog med det, han var så övertygad om att lilla Therese hade så mycket att lära oss att han inför varje julbasar stod uppe på vinden här. Och vi har sparat den diskbänken genom alla renoveringar och ändringar vi har gjort. Där han göt i gips små Therese-statyer och sålde på basarerna. Jag tror säkert att det är många familjer som har kvar dem än idag. Men vad säger det här lilla helgonet till oss då? Och till och med sina föräldrar. Vad kan en sån familj säga till oss idag? Vad är det som är så märkvärdigt med dem? Jo, just det. Att de var vänner till Gud. De satsade på Gud. Det var en familj med sina problem. Det var inte en familj som levde i en glaskupa. Det kanske passar bra att säga nu när vi kommer i glaskupa här. Men det var inte en familj som levde under glaskupor, skyddade från svårigheter, lidanden och sorg. Absolut inte. Ni kanske vet, ni kanske har läst skriften om lilla Therese. Hon förlorade sin mor Zélie mycket tidigt. Och det gjorde ont att förlora en älskad förälder, en mamma, så tidigt. Hon hade pappan och hennes systrar, det var ju många systrar, de fick ersätta på något sätt, men det går ju inte att liksom ersätta en mamma, det förstår vi alla. Och det satte sina spår i Therese, naturligtvis. Och pappan som fick bära sin skara av döttrar ensam, utan sin älskade hustru vid sin sida. Det är lätt att bli bitter då. Det är lätt att säga, men varför Gud? Varför gör du någonting sånt? Varför låter du det hända mig? Ser du inte Gud att jag har en familj här? Vi behöver vara två. Vi behöver två föräldrar här för att kunna ta hand om alla dessa döttrar. Men Gud svarade inte på det viset. Gud förväntade sig att han skulle se sitt liv med tro. Och det gjorde han. Inte nog med det. Han blev slagen i slutet av sitt liv med att vara, ja, jag kallar det för dement. Han var helt borta. Och familjen tog det med tro. Ingen av dem sa, jag vänder Gud ryggen. Vad är det för Gud? Vad är det för kärlek? Vi säger att Gud är kärleken. Nej, nej. Trots allt vad de går igenom, Gud är kärleken. Lilla Therese som vi har här idag, hon fick också genomlida mörker i sitt kloster som hon hade så ivrigt längtat efter att gå in i som 15-åring. Hon fick inte leva i klosterlivet många år. Hon bröts ner av tuberkulos, det vill säga. Och ni vet, det var inte mycket medicin på den tiden, åtminstone inte i Lisieux kloster. Hon fick dras med det, hon fick ligga och långsamt dö. Och detta mörker som fanns inom henne, och hon fick skriva i allt detta elände den dagboken som hennes föreståndarinna i klostret hade gett henne uppmaning att skriva. Skriv om din familj. Skriv om vad som hände här i klostret. Jag vet inte, men jag tror ändå när jag läser hennes dagbok som heter på ursprungsspråket En själs historia, så har jag en aning om att hon på något sätt fick en Guds ingivelse att hon skulle lära ut någonting. Det är inte vilken dagbok som helst. Och där beskriver hon sitt liv, hur hon hela tiden övervinner sig själv. Att detta är en del av Kristi efterföljelse, att övervinna sig själv. Och verkligen tro på att Gud är kärleken, som ett litet barn. Att vara övertygad om att jag är älskad av Gud, och det är det som är grunden till all tro och relation till Gud. Jag älskar dem Gud oavsett om jag känner någonting eller inte.
Jag har inte med det att göra. Ingen ska kunna inbilla sig här om ni sätter er ner och ber att det är sån där inom mig, jag har såna känslor, jag har såna höga tankar och jag ändå älskar mer än alla andra. Och så sitter du någon annan i bänken bredvid. Jag är torr som ett fnöske när jag ber. Det kommer inga tankar, jag känner ingenting. Jag kanske gråter istället. Men Guds kärlek är inte mer i den som har känslor. Tro mig. Helgonen bevisade. Lilla Therese bevisade. Så denna röda filen i livet, vi är älskade av Gud. Det ser vi i övertygelsen av Celie, Louis, lilla Therese, deras dotter. Låt oss ta upp det här arvet. Låt oss tacka för detta idag. Människor som har levt i ur och styr, blivit slagna i livet av olika prövningar men ändå stått fast i detta. Gud är kärleken. Och tänk, vi ska inte tro att heligheten för lilla Therese kommer från ingenstans. Den kommer från detta äkta förbundet av Louis och Celie, detta äkta par som verkligen satsade på Gud. Gud kom främst. Gud kom främst i deras liv. Det är klart att detta spred sig på deras döttrar. Så låt oss förstå detta. Heligheten i familjen, det är grunden för samhället. Det är grunden för kyrkan. Jag brukar ofta säga det när de säger, varför finns det så många oheliga präster vi får höra talas om? Ja, då säger jag, varför finns det så många oheliga familjer? Tro inte att prästerna kommer från en fabrik i Vatikanen. Det finns ingen fabrik i Vatikanen som tillverkar präster. De tillverkas i familjen. Finns inte heligheten där, då är det mycket sällsynt att heligheten visar sig i prästen. Det börjar i äktenskapet. Mamma och pappa som sätter Gud först. Som inte springer iväg och söker saker och ting i livet utan bön. Som förkovrar sig i den kristna tron. Som är förankrade i de kristna katolska värderingarna. Då blir det någonting och det ser vi här idag. Tack Gud för detta. Vi tackar dig för att du bevisar för oss att det är möjligt att tro på dig. Att hoppas på dig, att älska dig och en oändlig förtröstan för dig. Du som äras i alla dina heliga, i Faderns och Sonens och den heliga Andes namn. Amen. Trosbekännelsen, samma trosbekännelse som dessa heliga har bekänt. Jag tror på en enda Gud, allsmäktig Fader, skapare av himmel och jord, av all både synligt och osynligt, och på en enda Herre, Jesus Kristus, Guds enfödde son, född av Fadern före all tid, Gud av Gud, ljus av ljus, sann Gud av sann Gud, född och icke skapad av samma väsen som Fadern, på honom genom vilken allt blev till, som för oss människor och för vår frälsnings skull steg ned från himlen och blev köpt genom den heliga ande av jungfru Maria och blev människa. Och som en korsfäst för oss under Pontius Pilatus, ner och ner begravd, som uppstod på tredje dagen i enlighet med skrifterna, steg upp till himlen, sitter på Faderns högra sida och ska återkomma i härlighet för att döma levande och döda, och vars rike aldrig ska ta slut. Och på den helige ande som är Herre och ger liv, som utgår av Fadern och Sonen, som tillsammans med Fadern och Sonen blir tillbedd och förhärligad och som talade genom profeterna. Och en enda helig katolsk och apostolisk kyrka, jag bekänner en enda dop till syndernas förlåtelse och väntar på dödas uppståndelse och den kommande världens liv. Amen. Sidan 6 i häftet. Vi ber att helgonen hjälper oss och inspirerar oss att älska Gud av hela vårt hjärta, av hela vår själ, av hela vårt förstånd och av hela vår kraft och vår nästa som oss själva. Heliga Therese, Louis och Celie, ber för oss. Att de ber för våra länder i Norden, Danmark,
Sverige, Norge, Finland och Island för våra katolska stift och vaka över våra bröder och systrar som försöker vara törstiga på Kristus. Heliga Ande, Jesu liv, led för oss. Vi ber om deras innerliga förbön för alla medlemmar i Karmelitorden och alla andra gudsvigda, att de fördjupar sin närhet till Kristus och lever ett överlåtet liv. Heliga Teres, Louis och Céline, be för oss. Vi ber om deras starka förbön för alla äkta par och familjer, att den inbördes kärleken segrar över alla svårigheter och att de giftas och familjernas gemenskap älgas och bli ett vittnesbörd för alla om styrkan i äktenskapens sakrament. Heliga Teres, Louis och Céline, be för oss. För oss här närvarande och alla dem som vi ber i vår kyrka, till det heliga Teres och hennes föräldrar, Louis och Céline, att deras särskild närvaro hos oss blir till välsignelse och inspiration till ett liv i ökad tro, hopp och kärlek. Heliga Teres, Louis och Céline, be för oss. Låt oss be Guds moder, alla de heligas moder och drottning, om förbön för oss alla. Var hälsad Maria, full av nåd, Herren är med dig. Välsignad är du bland kvinnor och välsignad är din Jesus Jesus. Heliga Maria, Guds moder, be för oss syndare, nu och i vår stund. Amen. Må det heliga Teres, Louis och Céline bön, Herre, bli en hjälp för de trogna på jorden, och låt vår vördnad för dem förena oss med den stora härskaran i himlen, genom din Son Jesus Kristus, vår Herre. Amen. Thank you.
Gud Fader allsmäktig. Må Herren ta emot offret i dina händer till sin hans pris och ära, till gagn för oss och hela hans heliga kyrka. Herre, förena jord och himmel i offret på ditt altare idag, då vår gudstjänst förhärligar dig och du ger oss en försmak av paradiset genom Jesus Kristus vår Herre. Amen. Herren vare med er. Och med din ande. Lyft edra hjärtan. Vi har uppbyggen till Herren. Låt oss tacka och lova Herren vår Gud. Leva till vad vi kommer. Ja, sannoliken är det tillbörligt och att vi tackar och lovar dig alltid och över. Helige Fader, allsmäktige, evige Gud, genom Jesus Kristus, vår Herre. Ty med dina helgons strålande vittnesbörd uppfyller du ständigt på nytt din kyrka med kraft och ger tydliga tecken på din kärlek. Du sporrar oss genom deras exempel och hör deras förbön för oss, så fullbordar du allas vår frälsning. Därför vill vi med änglarna och alla dina heliga prisa ditt namn, förkunna i djupen. Av att synden följde uppståndelse och himmelsfärd.
och i väntan på hans återkomst tackar vi dig och frambär åt dig detta levande och heliga offer. Vänd din blick till den gåva din kyrka frambär och se den det offerland som enligt din vilja försonat oss med dig. Låt oss som mättas med din sons kropp och blod bli fyllda av hans heliga ande och så i sanning vara en kropp och en ande i Kristus. Må han fullkomna oss till en evig gåva åt dig, så att vi en gång kan ta arvet i besittning tillsammans med dina utvalda. I synnerhet den allra saligaste jungfrun, Guds moder Maria, den salige Josef, hennes brudgum, dina saliga apostlar och ärorika martyrer, den heliga Therese, den heliga Louis, den heliga Zeil, och alla helgon genom vilkas förbön vi kan lita till din ständiga hjälp. Vi ber dig, Herre, låt denna vår försoningsoffergåva bringa hela världen fred och välgång. Befäst din kyrka i tron och kärleken under hennes pilgrimsfärd på jorden. I gemenskap med din tjänare, vår påve Franciscus, vår biskop Anders och hela biskopskollegiet, alla präster och diakoner och hela det folk som du har vunnit åt dig. Écoute les prières de ta famille assemblée devant toi et ramène à toi, Père très aimant, tous tes enfants dispersés. Pour nos frères défunts, pour les hommes qui ont quitté ce monde et dont tu connais la droiture, nous te prions. Reçois-les dans ton royaume où nous espérons être comblés de ta gloire, tous ensemble et pour l'éternité, par le Christ notre Seigneur, par qui tu donnes au monde toute grâce et tout bien. Genom honom och med honom och i honom tillkommer dig, Gud Fader allsmäktig, i den helige Andes enhet, all ära och härlighet, i alla evigheters evighet.
se Guds lam som borttager världens synder. Saliga de som blir kallade till Lammets måltid. Herre, jag vill inte vara att du går in under ditt tak, men säg bara ett ord, så står vi i Thank you.
Låt oss bedja. Gud, dina heliga hemligheter som vi tagit emot till helgonens ära redan här och nu ger frid och evig frälsning genom Jesus Kristus vår Herre. Amen. Jag är överraskad att så många vill komma och möta helgonen här idag. Jag är glatt överraskad. Tack för att ni kom. Det har varit också en lång och varm mässa. Men Guds kärlek värmer ju. Nu ska vi avsluta den här mässan med sjunga litanian till lilla Therese. Det är på sidan 8 i häftet. Och be en bön till hennes heliga föräldrar. Sedan är ni välkomna att komma fram med lugn och vördnad. Jag ber er lugn och vördnad. Det är inget jippo det här. Kom fram med lugn och vördnad. Här finns tre korgar. Och ute i hallen såg ni att det fanns ett bord med små lappar och pennor. Och det är meningen att man ska kunna skriva sin förbön, sin bön, sina tankar om detta och ge. Och de ska vi skicka med till Sjö. Så det är inte kollektkorg och det är inte skräpkorg. Kom igen. Även om jag skulle ha många kollekter, men det är inte detta ikväll. Utan det är för dessa bönelappar som är där. Och det finns små kuddar, man kan knäböja här. Och jag hade tänkt så här, för jag fick höra av, vad är broder Simon? Alltså, vad är det? Ja. Broder Simon sa han, ja där är han. Jag tycker vi ska tacka honom för detta, för utan broder Simon hade inte detta varit möjligt. Han har satt igång alltihopa. Tack broder Simon för detta. Tack. Jag tror att det är fadern här som har något mycket vackert att säga om Therese. Och jag hade tänkt så här, att om ni i stillhet kommer fram borken och vördar relikerna, så ska fader hålla sitt föredrag efteråt, eller det talet han har. Och det är Jakob Göran som översätter under tiden. Man kan lyssna och gå, men då ska ni vara tysta och det ska bli vördnad. Jag tror att det hjälper tystnaden också. Så låt oss nu be lite avsluta med välsignelsen och lite nyansen. Herre var med er. Och med din ande. Välsignad är Gud allsmäktig, Fadern och Sonen och den helige Ande. Christus, for us.
heliga Therese, rena vilja. Be för oss. Heliga Therese, kärleksfulla hos. Be för oss. Heliga Therese, mjuka vion. Be för oss. Heliga Therese, hängiven i självförnekelse. Be för oss. Heliga Therese, som älskade det dagliga korsen. Sedan ni känt en längtan till dig
gudsliga livet fick ni Herrens kallelse till äktenskapet. Ni som är föräldrarna utan motstycke, som er dotter den heliga Therese av Jesusbarnet talade om, lyckliga föräldrar till Guds tjänarinna Leonie, syster François Therese, till Marie, Pauline och Céline, som fått slå rot på Karmens berg, och till fyra andra barn som togs ifrån er när det var små, Helene, Joseph, Jean-Baptiste och Mélanie Therese. Ni har gett all er ära till Gud genom ert ödmjuka och trogna arbete, ert engagemang för det mest utblottade, genom ert familjeliv där lyckan att både visa och ta emot kärlek fick råda. Ni har er ett verkligt liv, med livets glädjeämnen och svårigheter. Ni älskar oss som era egna barn, med en faders och en moders hjärta. Därför är ni upptagna bland Guds händer. Hör nu orden och det vi ber om, och ge för vår skull hos Gud Fadern, genom Jesus Kristus vår Herre, i den heliga Andes nåd. Amen. Slutsam 482.